Stå still nu. Stå still. Nej! Nej! Kom hit! Sitt! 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 Kom hit bara! Sitt! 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 Nej! Stå still, Vaughn. Mm? Stå still. Stå still så kommer den igen. Ja, var precis här framme. Han kommer snart. Nu kommer han igen. Stå helt still. Gulle. Kan du tänka dig på din gryta? Gryta. Vad sa du? Kan du tänka dig på din gryta? Kom till grytan. Kom till grytan. Lite äpple du måste. Han vaktade upp heta till lyktan också.